Vad ska vi tillaga idag? Surströmmingsklämma. Hur mycket gräddfil ska man ha? Ungefär 1-2 matskedar brukar jag ha på min klämma. Då ska vi se. Ja, om jag får klämman där, är du gullig, så ska jag bara... Vad är det men du gjorde lite annorlunda. Sen har jag oftast skivad potatis. Skiva den gärna lite fint. Och hur kryddar man det, Eva? Gör man med rödlök, va? Och lite vin. Dricker man något i detta? Där känner jag lite... Brukar du avrunda detta på något sätt? Ja, det gör jag.